egna batterin. Så det kanske ni har gjort med potatis och med kopparspik och zinkspik. Men med lite god tur så får man en liten LED-lampa att lysa och inte så mycket mer än det. För att få den här klockan att fungera så skulle man ungefär behöva 700 potatisar. Och det är inte alla gånger som det är praktiskt genomförbart. Då kan man lika bra se på solen för att få veta tiden. Men om man har lite annan utrustning så kan man göra sig egna batterin. Till exempel aluminiumfolie funkar utmärkt. Och så har vi grillbriketter som är lite krossade. Det går lika bra med aktivt kol om man har det. Och lite saltvatten. Sådär. För att få det här batteriet att fungera så behöver man då aluminiumfolien. Och den sätter man i botten här under. Och så sätter man ett handpapper på. Och så häller man då saltvattenlösningen här. Och blöter pappret. Och låter det dra in. Och mitt i här så sätter man då sitt krossade. Nu har jag varit ute och stampa och fått pulver av grillbriketten och sätter jag lite vatten på det nu. Sen har jag helt vanlig kopparplåt som jag lägger. Och nu är det ju viktigt att inte kopparna och aluminium rör i varandra för då kortsluter det ju så jag viker under aluminiumfolien. Och nu viker jag ännu undan här så att vi har handpappret är det som tar i själva kopparplåten. Och nu har jag då saltvatten och kolpulver och så viker jag över och packar till och sen får jag nu packa ihop. Men det är då observant och noga med att aluminiumfolien inte tar tag i. Så har jag gjort mitt första batteri. Och nu ska jag då testa och se om jag alls har någon spänningsskillnad i det här. Nu är kopparn, den är pluspolen och själva aluminiumfolie, det är då minuspolen. Då får jag en spänning som är ungefär 0,58 visar den nu. Skulle jag ha riktigt aktivt kol som man använder till exempel i akvarier när man renar vattnet så kommer man nästan, får man en nästan dubbelt större spänningsskillnad. Så, men för att få klockan att fungera så behöver jag alltså flera. För den här klockan så den har i vanliga fall ett 1,5 volts batteri. Så jag måste ha tre stycken sån här. Så nu är det bara att börja packa ihop. Jag ska nu alltså seriekoppla de här batterierna. Så jag har pluspol som går till följande batteris minuspol. Som är alltså aluminiumfolien. Och här har jag ännu då minuspol. Så då har jag gjort mig ett tre stycken batteri som då består det så kallade aluminiumluftbatterier. Och mycket effektiva batterier. Nu ska jag mäta spänningen på skoj för jag kopplar. Det här visar nu 1,4 volt. Så det är just i understa. Vi ska kolla om det räcker till. Här bakom då så ser man hur det här fingerbatteriet ska sättas in och då visar det. Från, här ska minuspolen vara och så sätter jag från kopparplattan har vi då plus. När de här batterierna, de fungerar ganska länge men de torkar ut så man kan måste gå och hälla till lite vatten in i de här aluminiumförpackningarna. De går med olika salter, till och med urin, om nöden är riktigt stor. Om vi tittar in i det här ena batteriet och hur det blir och ser ut. Så kommer man att se att aluminiumet riktigt har oxiderat och blivit riktigt mörkt. Och det här skulle man egentligen nu kunna ladda på nytt, men då skulle man måste föra då ström till så att den här oxiden skulle lossna. Så att aluminiumet igen skulle bli så där blankt. Så då skulle man ha laddat batterier så att säga och kan köra vidare.